Hej allihopa! Välkommen till koreografin. Koreografin. Interaktivitet, språk och integration. Koreografin är en interaktiv scenkonstföreställning som handlar om hur kroppar är koreograferade. Det är inte riktigt som en vanlig föreställning där publiken kommer och sätter sig och tittar på dansare eller skådespelare. Utan publiken följer en röst i hörlurar och genom att följa de instruktionerna som ges så uppstår koreografin. Sen premiären 2016 har föreställningen spelat över 400 gånger på skolor och teatrar runt om i Sverige. Med stöd från Allmänna arvsfonden har Johanssons pelagoner och dans fått möjlighet att översätta föreställningen koreografin till 10 olika språk och att skapa en metod för flerspråkig scenkonst. I arbetet med det har målgruppen, som är barn och unga, en central roll. Arbetet med att översätta föreställningen har gjorts tillsammans med en grupp tolkar. De har översatt föreställningens manus till de vanligaste språken som talas av nyanlända. Arabiska, pashto, dari, persiska, sorani, ryska, turkiska, engelska, somaliska och tigrinja. Tillsammans med tolkarna hade vi workshops där vi bearbetade översättningarna. Sen spelades de nya manusen in och från och med hösten 2019 kan man uppleva koreografin på 10 språk simultant. Vi vill att fler personer ska kunna uppleva koreografin och kunna vara med i föreställningen på lika villkor. Att delta i koreografin kan bli en mötesplats för personer som inte talar ett gemensamt språk och kan därför bidra till ökad integration i skolan. Under projektet kommer vi att utveckla en metod för normkreativ flerspråkig scenkonst med fokus på barn och unga. Det handlar inte så mycket om en metod A till Ö, så här gör du en flerspråkig föreställning. Utan det handlar mer om att samla våra erfarenheter kring vårt arbete och kring scenkonst i relation till språk, integration, normkreativitet och identitet. Till vår hjälp har vi en grupp forskare och konstnärer som genom en serie seminarier bidrar med sina kunskaper. Metoden sammanställs i en bok som ska spridas till kulturinstitutioner, scenkonstgrupper och kulturpedagoger. Vi vill inspirera till att skapa mer flerspråkig scenkonst och hoppas kunna bidra med ny kunskap på området. Genom hela projektet samarbetar vi med en referensgrupp av flerspråkiga ungdomar. Referensgruppen har hjälpt till med att språkgranska de översättningar som gjorts och bidragit med ett ungdomsperspektiv till metodutvecklingen. Vi har också träffat nyanlända elever som har testat föreställningen och hjälpt oss ta fram den här nya versionen av koreografin som finns på 10 språk. Vad är så bra? Hej då!